Du måste vara snabb och svänga tillbaka, va? Svipp, sa du. Ja, ja. Måste vara med. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, men det kan ju, jo, men alltså, man kan ju säga att det är en höjd aktivitet för det här. Ja, visst. Det handlar ju om hund idag. Ja. Det är inte skottrörd. Det var mycket som är fel bedömningar på det. Va? Ja. Ja, det är bra. Nej, jag gjorde det på lite tvivl. Vad är det för SM-vinnaren där i Karlstad? Ja, du känner säkert honom. Han är väldigt, väldigt trevlig. Han har köpt från Ann-Sofie. Från hennes import som heter... det vet ju jag, Karlstad. Han har haft kattledog också. Han omplacerade den vid 2 års ålder för att den kunde inte spåra tillräckligt fast. Så, för han flöjtar lite så. Ja, men jag, herregud, 2 års ålder, han är för fan inte vuxen. Nej, sa han, jag vet det nu, sa han. Pucko, alltså. Ja, det var så att han hade inte trott kan spåren så att det... Ja, men spåren gick lite vid sidan om så här. Det var inte, hade inte fått en situation, sa han. Det inte... spåret där. Alltså, hon vet ju bättre. Stragen linan. Mm. Nej, han har ju efter hans och fys sin topp riktig lösning. Den har inte haft en stundkort som börjat vara verkligt mycket än. Och då är de alltså i den som är ungefär. Det kommer från Moberg, va? Ungefär det. Sen börjar det flygla ur. Ny väg. Ja, precis, ny väg. Biff. Kom igen, kom, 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 kom,
Går halva vägen mot Borås? Det är bra då. Går ända fram till Borås? Var är det lätta på Anna? Det var jag att hitta. Titta på Borås. Ja, det är det. Sätt dig ner på huvudet och tala om att han är jätteduktig. Han ska inte bita i den. Locka på hunden. Ta koppel och locka på kopplet. Ta kopplet och locka på hunden. Kom. Hämta hunden bara. Det är inte lugnt va? Hämta hunden. Ta en lugnt och så, ja. Sen kom du fram dit va, en gång till, va? Utan att göra någonting, jag är färdig med det. Du kom bara fram där, va? Och sen klappa om ett hunden. Det är den duktig. Klappa hunden. Så, ja. Jättebra. Gå fram där. Fy, verkligen. Jag vart inte sjuk. Konstigt nog. Prata med varandra.
Och så lockar ni på. Nu jobbar ni på att prata på. Springer runt där med att locka på hunden. Prata. Locka på tänken. Så ja, så ja. Nu tar du av och glider av huvan. Så, och sen så ja. Bra. Jättebra. Då går du till nästa. Ställer du fram för att prata med henne också. Klä av er allihopa helt och avdramatisera alltihopa, va? Han ska komma på balkong, va? Höjer sig för fasiken i is. Det kunde ju varit Iris.